det är ju naturligtvis jätteroligt. Det är ett bra resultat. Vi ökar med 110 poäng från förra gången, vilket Sveriges kommuner och landsting själv säger är en mycket anmärkningsvärd ökning. De har nog inte upplevt något liknande som sen kommunkompassen började mätas, och det är många år sedan. Framförallt är det ett genomgripande arbete som förvaltningarna har gjort. Vi har tagit till oss de problemen det var 2013, tittat vart var vi svaga, utökat dem i samband med på ledningsgrupper och på chefsdagar och fått ett väldigt bra resultat. När vi tittar på det resultat vi har nu, då har vi 510 poäng, och det är i det absoluta toppskiktet av de kommuner som är med i kommunkompassen. Alltså, hur arbetar man med kvalitativt utvecklingsarbete? Det vi däremot har förbättringsområden i fortfarande, det är framförallt inom verksamhetsutveckling. Vi måste kunna bli ännu tydligare hur vi ska följa upp våra mål och hur vi ska kunna se till att de mål vi bestämmer om faktiskt genomförs. Men även tillgänglighet och brukarorientering är vi förhållandevis låga på. Fortfarande har vi gjort stora ökningar, men det är inte så att vi ligger i nivå med de övriga sakerna. Men man ska inte glömma det att det här kommunkompassen som vi har fått tillbaka av Sveriges kommuner och landsting efter en genomlysning som de har gjort av vår verksamhet gör att vi nu tillhör toppskiktet av de kommuner som har blivit granskade, vilket är jätteroligt.